Stockholm City som vi strax ska få se på bild. Sverigedemokraterna, som politiskt finns längst ut på högerkanten, håller en demonstration. Och som avslutas med kransnedläggning vid Karl den 12:s staty. Eftersom vänsterungdomar och andra antirasister inte tycker om det här brukar det bli bråk. Och förra året blev 60-70 personer omhändertagna av polisen. Och i år har samma grupper som slogs då fått nya demonstrationstillstånd. Kurt Nilsson, du är polisintendent och ansvarar för ordningsfrågorna i Stockholm och kommer precis nu direkt från ett möte där du har informerat stadens politiker om vad som gäller för det här året. Varför har ni givit nya demonstrationstillstånd? Ja, de här demonstrationerna har ju ökt rum i Stockholm sedan väldigt många år tillbaka. Och vi värnar ju om demonstrationsrätten. Vi ger de här tillstånden normalt sett och vi försöker också då skydda de olika demonstranterna. Det är ju ett ansvar vi kläder oss när vi så att säga ger de här tillstånden. Vad skulle fordras då för att ni inte skulle ge tillstånd? Det krävs väldigt långtgående ordningsstörningar. Därför att så långt det möjligt ska vi, även om det frestar på med väldigt stora personalinsatser, så ska man i vårt samhälle tillåta sådana här sammankomster. Båda grupperna har lovat att hålla sig lugna i år. Litar du på det efter vad som hände i fjol? Nej, det är något de lovar i och för sig varje år och det litar vi definitivt inte på. Och därför kommer det även i år att bli en väldigt omfattande polisbevakning vid de här demonstrationerna. Mm. Vi har en representant för Sverigedemokraterna här i studion. Thomas Lindqvist. Välkommen in. Hur många demonstranter kommer ni att bli i år? Ja, förra året var vi cirka 700 och vi ska nog säkerligen bli mer i år. Det tror vi säkert. Du räknar med att det blir flera? Ja, det tror jag. Varför är just den här dagen så viktig för er? Ja, det är ju en gammal nationell tradition inom bland svenska nationalister att hylla just Karl den 12 den här dagen. Och du sa att det var en demonstration, det är lite fel. Vi har ingenting med politik att göra utan det är en manifestation, en patriotisk manifestation som vi genomför då. Tycker att det är viktigt att hylla Karl den 12. Han var en stor tapper konung som slogs för Sveriges frihet och ofta i underlägsen antal krigare då och slogs tappert då för att bevara Sverige som en trygg svensk nation och hade han inte gjort det då kanske Sverige inte hade varit svensk, kanske till exempel hade tillhört Ryssland. Det kanske är just det som ja, våra kära motståndare rättar upp sig på. Ja, de vill inte komma hit idag i studion. Förstår du det? Att varför de, nah. Det motståndet uppstår? Ja, de påstår att det är vi som är fega och inte vågar träda fram. Det... Varför blev det bråk förra året? Ja, det var mycket som låg bakom det där. Anser att det är helt och hållet motståndarnas... Du anser inte att ni är delaktiga med skinheads och med våldsinslag? Nej, de har ingenting, de har ingen anledning att demonstrera den här dagen. Jag förstår inte varför de ska göra det. Hade inte de funnits i Kungsträdgården, då hade vi kunnat genomfört vår fredliga demokratiska manifestation i värdigt så som det borde vara. Och gå med facklorna, lägga ner kransen och hålla ett litet. Där alla svenskar ska kunna delta. Vi ska träffa Sverigedemokraternas motståndare. Det är de organiserade antirasisterna. Och de vill inte komma hit om de anser att rasisterna inom Sverigedemokraterna därmed får ett erkännande. Utan vi har istället åkt ut till dem i Tensta och träffade en talesman, Eduardo Montero, där. Vi ska demonstrera därför att nynazister och fascister i Sverige genomför en manifestation i syfte att stärka och bygga upp sina terrororganisationer. Det är ingenting med yttrandefrihet eller demokratiska rättigheter, det som de sysselsätter sig med de här rena nynazistiska organisationerna. Och vi ska demonstrera och manifestera för att se till att det inte går löst några fascister på Stockholms gator för att försvara demokratiska rättigheter för invandrare och vanliga människor att kunna gå lugnt och vanligt på Stockholms gator.
Hur många blir ni som demonstrerar? Vi kommer vara minst lika många personer som förra gången, och det är 6-7 000. Det blev ganska våldsamt förra året. Det är massmedias vinklingar av förra året som går ut på att det var våldsamt och så vidare. Det förekom en del incidenter, men det största våldet, 95% av allt våld, stod skinheads, nynazister och polisen själva för sinsemellan de grupperna. De säger att ni började. Vad det handlar om är att polisen hade dragit tillbaka, stoppat Sverigedemokraternas demonstration. En del av deras spritpåverkade huliganer fick då för sig att ändå försöka bryta igenom polisen och gå fram till Kungsträdgården. Och vi försvarade oss själva mot dem. Ja, det förefaller som de här båda grupperna står väldigt långt ifrån varandra. Kommer ni att klara att hålla de här isär, tror du, den 13 november? Ja, vi får ju anpassa polisinsatsen så att det blir möjligt att göra det. Vi har ju också delat de här olika demonstrationerna i tiden, så att det skiljer ett par timmar mellan de olika demonstrationerna. Du personligen, inte polisintendenten Kurt Nilsson, utan du, vad tycker du om det här? Ja, jag tycker att demonstrationsrätten i vårt samhälle i och för sig är någonting väldigt fint som man måste värna om. Och i demokratin ligger ju också att då de som har åsikter som man själv inte, så att säga, alltid kan ställa upp på, att även de får en möjlighet att ha en demonstration. Tror du att det kommer bli lugnt? Nej, det tror jag inte. Det har det inte blivit varit något enda år. Mm. Och det tror jag inte blir år heller. Vad tror du, Thomas Lindqvist? Kommer ni på något sätt kunna bidra till att minska våldet runt det här? Ja, vi hoppas det. Vi ska göra allt vad vi kan, och det är svårt att veta hur det var, men anledningen att det blev så som det blev förra året, det var mycket, många orsaker. Dels hade en patriot nere i Malmö blivit avrättad av en polis. Det var många som var uppretade över det. Det är många oskyldiga som blev nedslagna också i det här. Det är ju inte bara rena motståndare inbördes. Ja. Och dessutom redan från början när vi stod i Ryssgården där vid Slussen, så det kom lite mer än vad vi hade räknat med, och våra högtalare som vi hade räckte inte riktigt till. Då bad vi er att få hjälp med det och låna era högtalare för att kunna få rättning i leden och få lite ordning då innan avmarsch. Men det fick vi inte. Och dessutom så ledet stod uppställt i riktning mot Slussens tunnelbanestation. Längst fram stod ledningen för tåget som skulle slussa ut så allt gick bra till. Och vi var beredda på att gå åt det hållet. Istället öppnar poliserna längst bak i tåget och släpper ut folk där. Det var vi inte alls beredda på. Okay, så det blev oordning redan från början. Ja, då hoppas jag att det blir ett lugnare år i år för alla skull.